För ett tag sedan reste jag runt i landet för att träffa företagare och lantbrukare i Sverige. Det som slog mig var deras stora omsorg för djuren och hur många det är i livsmedelskedjan som ser till att djuren behandlas väl och med värdighet och respekt. Och att det måste vara en självklarhet. Tyvärr är dock den svenska djurhållningen och de svenska djurtransporterna ett undantag i Europa. I min roll som politiker finns ett ansvar att se till att förbättra situationen för djuren också i övriga EU. Trots tydlig och strikt EU-lagstiftning så sker det idag transporter där djur utsätts för svårt lidande. Resorna kan vara långa och sträcka sig både över hav och flera nationsgränser under vidriga förhållanden. Ibland är det oplanerade och långdragna stopp där djurens behov och välmående bortprioriteras. Resor som i vissa fall kan jämföras med rena skräckhistorier. Vi kan aldrig acceptera att det fortfarande ser ut så här. För det är också en fråga om människors hälsa och vår tillgång på sund och säker mat, oavsett var vi bor. Och då räcker det inte att enbart Sverige följer de lagar och regler som finns. Alla länder i Europa måste följa regelverket. Vi måste ha maxgränser för hur länge djur får transporteras och de måste efterlevas i hela unionen. Vi måste ha vetenskapliga rekommendationer som ligger till grund för transport av alla djur, stora som små. Och vi måste göra allt vad vi kan för att säkra djurens bästa under hela resan, även utanför Europa. Och jag kommer göra allt vad jag kan för djurens bästa och säkra djurtransporter både i och utanför Europa.